Ja, men då hissar vi den finska flaggan då efter elitkampen Santtu Raitala. Stort grattis. Tack så mycket. Vad säger du om loppet som sådant? Jag såg att du satt och pratade med Ika Nummonen där ett tag. Vad pratade ni om? Vi pratade att var retuer, så vi hade olika positioner att köra loppet. Så jag frågade Ika en gång att var är retu, kan du se, eftersom jag sa se inte var han är efter galoppen. Så sen Ika sa det att han är nu med oss. Så. Ja, hon hade det. Och sen, vad säger du där i ledningen? Hur kändes det? Det känns jättefint, men det var jättehårt. Vi hade jättebra häst bakom oss. Och sen 30 spår, där kommer två jättebra hästar. Jättebra hästar, BV Store bakom retu. Så retu bakom BV Store. Så det var intressant i sista kurvan. Men vad säger vi om den här hästen? 12 år, han ser inte ut som 12 år. Just så, han är liksom småbarn. Han tittar på allt. Och jag har många gånger sagt i Finland att jag tänker att Evarti tycker om stora travet, stor publik. Evarti njuter det här. Njuter du här också? Ja, absolut. Vad säger du om publiken att köra på just Solvalla den här helgen? Det är jättefint att köra här. Människorna är så glada och följer allt och klappar allt. Du, det är, någon tjänar över 9 miljoner i Varti. Kommer tjäna över 10 miljoner innan det här är klart? Vi måste testa det. Det skulle vara otroligt fin. Men om hästa är liksom idag, jag tänker att det är möjligt. Stort grattis. Tack. Och tjua på travronden.